Det är fredag den 12 september år 2014. Piratpartiets valstuga, Sergels torg. Fredag kväll, klockan är 19. Här har vi två eldsjälar. Hej, vad heter du? Din kollega som gick och gömde sig där? Och att domstolen sa ju fast att det är min egen dag. Hur har dagen varit för er här? Miljöpolitik. Hur länge har du varit här? Det var en till då. Och vad får ni för intryck av folk som kommit hit oss och varit intresserade? Vad tror ni händer på söndag då? Det är spännande. Här har vi Leo, kandidat till Stockholms stadsfullmäktige. Man kan ju säga att han har talets gåva. Här har vi Leo på valaffisch. Tiggarna ska hjälpas, inte förbjudas. Ett mycket bra budskap. Rösta på Leo Rydberg i Stockholms kommunalval. En liten svep över Sergels torg. Det var allt för den här gången, inspelat i Sergels torg, Piratpartiets valstuga, fredagen den 12 september år 2014. Klockan är strax 19.15. Klart slut.